Att den inte står sig i konkurrens med alla de här pornografiska underhållningsfilmerna, de högst konstnärliga. Men då får vi väl göra så att göra om den lite. Handlaren, vet du, det är en fruntimmerskarl. Han kan ju hoppa i sängen med till exempel Klabbarpans fru och Klabbarpan får ta Eulalia då. Nej, åh gud, bevare mig väl. Nej, snälla. Och så sen är popmusik.